Jag vet att du vill köpa en bil härifrån från USA. Och jag kan nog, jag hittar många bilar här omkring i Atlanta-området. När jag var i Sundsvall för några år sedan såg jag massor med gamla amerikanska bilar som kördes runt i hela tiden. Jag tänkte, började tänka på att det kanske skulle vara en bra service att kunna offra att hitta på så många sådana bilar som är så kallat farm fresh härifrån. Bilar som behöver alltså restoration och skulle behövas ganska mycket i några fall. Men det är... Kanske eftersom det är så många långa vinter. Men i alla fall, jag skulle bara kolla om det här video skulle funka eftersom jag är ute och kör ändå. Så att nej, om det är någon som är intresserad i det här så kanske ni kan posta till mig eller skriva på min Facebook-sida och säga om du är verkligen intresserad, för att det går att hitta bilar hela tiden. Så jag kan lägga på till någon post sen, men än så länge så har det så bra. Hej då!